Fotosyntesen har vi pratat om många gånger, inte minst som kontrast till cellandningen. Och det är också så att fotosyntesen faktiskt liknar cellandningen i många avseenden. Så om du redan har sett min videogenomgång om cellandningen så kommer du att känna igen många grejer och ha stor hjälp av det. Om du inte har sett den så rekommenderar jag faktiskt att du lägger 12 minuter och 53 sekunder på att i alla fall kolla igenom den, så är du helt med på banan. Du kan följa länken här upp till höger då. Fotosyntes, ja, det kan vi ju skriva med en ordformel så här. Koldioxid plus vatten plus energi blir glukos plus syrgas. Om vi vill kan vi skriva det med kemiska formler. Då blir det istället 6CO2 plus 6H2O plus HNY blir C6H12O6 plus 6O2. Ja, det står HNY här. Och det är ett sätt att skriva ljusenergi på. Det här som liknar ett V är alltså i själva verket den grekiska bokstaven ny. Vi ska börja med att titta på växtcellen, och den här bilden behöver du inte rita av. Förhoppningsvis har du den redan någonstans i dina anteckningar. Det vi ska fokusera på här är i alla fall kloroplasten här nere till höger. För det är ju där som fotosyntesen sker. Då måste jag visa upp en bild på lite riktiga kloroplaster också. Här är ett blad från praktskogmossa fotograferat i mikroskop. Och alla de här små gröna kulorna är alltså kloroplaster. Men det jag vill att du ska skriva nu, det är att kloroplasten är en organell som faktiskt har tre membransystem. Den har dels ett yttre och ett inre membran. Men så har den också ett membransystem med ett slags påsar som ser ut ungefär så här. De kallas för tylakoider efter ett grekiskt ord som betyder just påse. Ytterligare två begrepp vill jag att du ska ha med dig här, och det är stroma och lumen. Stroma är utrymmet mellan tylakoiderna och kloroplastens inre membran, och lumen är utrymmet inuti tylakoiderna. Egentligen kräver jag inte att du ska lära dig de här begreppen, men jag kommer att använda dem längre fram i den här videogenomgången, så det är lika bra att du har hört dem i alla fall redan. Fotosyntesen kan man säga består av två huvudreaktioner. Det är den ljusberoende reaktionen som kräver ljus för att fungera, och den icke-ljusberoende som inte gör det. I den ljusberoende reaktionen som äger rum i tylakoidens membran fångas ljus in, och det leder till att syrgas, NADPH och ATP bildas. Syrgas och ATP vet du förstås redan vad det är, men du som nu har sett min videogenomgång om cellandningen kanske tycker att du känner igen det här NADPH. Det är en molekyl som liksom NADH som vi träffade på i cellandningen bär på väte och energirika elektroner. I den icke-ljusberoende reaktionen som äger rum i kloroplastens stroma sker sedan själva fixeringen av koldioxid. Och den här reaktionen kräver energi, både i form av NADPH och ATP, som alltså bildades i den ljusberoende reaktionen. Då tar vi oss tillbaka till kloroplasten och förstorar upp en liten del av tylakoidernas membran. Nu ska jag rita en bild som kommer att se ut så här när den är klar. Men vi tar det steg för steg så att du kan hänga med och rita av i lugn och ro du med. Så jag börjar med att rita upp en bit av tylakoidens membran så här, men rita inte av den. Om du är lite smart så väntar du med att rita membran tills vi har fyllt i de olika proteinkomplexen som sitter i. Så blir din bild snyggare. Här uppe till vänster skriver jag nu också stroma för att visa att här har vi utrymmet mellan tylakoiderna och kloroplastens inre membran. Och här nere skriver jag lumen, alltså det som är inuti tylakoiderna. Det första proteinkomplexet som ska vara med heter fotosystem 2 och skrivs ofta så här, PSII. En liten vattenmolekyl får vara med här nere också. Det som nu händer, det är att ljus träffar klorofyllmolekylen som finns i fotosystem 2. Den här strukturformen ska du absolut inte rita av, men jag vill i alla fall visa här hur den här strukturen med en magnesiumjon i mitten fungerar som en antenn och fångar upp ljusenergin i en foton. Elektronerna i bindningarna här exciteras, det vill säga de blir energirika, och den energin används till att spjälka en vattenmolekyl, så här. Det bildas en halv syremolekyl, två vätejoner och två energirika elektroner som tas om hand av fotosystem 2. Det ska vi förstås skriva lite till också.
I fotosystem 2 fångas ljus upp av klorofyll och den energin används till att spjälka vatten till en halv O2, 2H plus och 2 elektroner. Och de här elektronerna får då hög energi. Det som sen händer är en form av elektrontransport, ungefär som den i cellandningen. Elektronerna transporteras genom ett antal proteinsystem och då utnyttjas energin i dem till att pumpa över protoner från stroma in i lumen, så här. Det innebär att vi får en högre vätejonkoncentration i tylakoidens lumen och en lägre i kloroplastens stroma. Det uppstår alltså en protongradient. Återigen så liknar det här alltså cellandningen. Vi fyller på att det sker en elektrontransport och att energin i elektronerna används till att pumpa in H+ i lumen. En protongradient bildas. Men vi är inte klara med elektronerna än. I fotosystem 1 fångas återigen ljus upp och elektronerna exciteras till nya höga energinivåer. Så här. Nu fångas energin upp av ett ämne som kallas NADP+. Tillsammans med vätejoner i stroma bildas då NADPH. Eftersom det går åt vätejoner i den här reaktionen blir koncentrationen vätejoner ännu lägre i stroma och protongradienten förstärks. Ett litet ord om fotosystem 1 och 2 nu bara innan vi skriver något om det. Det är lite fånigt att det första fotosystemet heter fotosystem 2 och det andra fotosystem 1. Men jag tror att det helt enkelt beror på att de upptäcktes i den ordningen och då fick det bli så. Lite bakvänt kanske, men man vänjer sig. Skrivdags alltså nu då. Ljus träffar klorofyll i fotosystem 1. Energin i ljuset förs över till elektroner som binds i NADPH. Koncentrationen vätejoner i stroma minskar, vilket leder till att protongradienten förstärks. Nu har vi det sista proteinkomplexet här och det är ATP-syntas, exakt samma som i cellandningens sista steg. Vi har en hög koncentration vätejoner i lumen, vilket leder till att vätejoner kan färdas in i stroma via ATP-syntaset. Och då utnyttjas energin hos protonerna för att tillverka ATP ur ADP plus PI på det här sättet. Nu är vi klara med den här vackra bilden och ska bara skriva lite till det. Vid ATP-syntaset utnyttjas protongradienten för att tillverka ATP ur ADP plus PI. Nu kommer vi till den icke-ljusberoende reaktionen och jag har en rätt snygg bild av vad som händer här. Men det här blir betydligt mer kemi än vad jag egentligen tycker att vi ska ha i biologi 2, så jag ska bara visa och peka i den här bilden och sen skriver vi lite till det. Och det räcker för vad du ska lära dig om den icke-ljusberoende reaktionen. Vi börjar med att titta här uppe. Det är en slags sockermolekyl som är här med det fina namnet ribulos 1,5-bisfosfat. Det behöver du inte lära dig, men du ska i alla fall lägga märke till att den innehåller 5 kolatomer. Med hjälp av ett enzym som heter Rubisco kopplas det här 5-kolssockret samman med en koldioxidmolekyl och bildar en molekyl med 6 kolatomer. Den molekylen är dock väldigt instabil och sönderfaller direkt till 2 sådana här 3-kolsmolekyler som heter 3-fosfoglycerat. Enzymet Rubisco är förresten värt några extra ord. Det är nämligen världens vanligaste enzym och kanske universums också. Utan Rubisco, ingen fotosyntes och därmed skulle inte vi heller kunna leva. Därför är det kanske också världens viktigaste enzym. Det tycker i alla fall många växtbiokemister som jag har pratat med. Nu plitar vi ner lite om den icke-ljusberoende reaktionen också. I den första fasen fixeras koldioxid med hjälp av enzymet Rubisco. Det här 5-kolsockret plus en koldioxidmolekyl bildar en 6-kolsmolekyl. Den sönderfaller direkt till 2 3-kolsmolekyler som bär på det vackra namnet 3-fosfoglycerat. I fas 2 bildas en molekyl som heter glyceraldehyd 3-fosfat eller G3P som du ser här nere. För att den ska kunna bildas krävs det energi både i form av ATP och NADPH som du ser här. Den här molekylen G3P kan sedan användas till syntes av en massa grejer i växtcellen, till exempel glukos. Fas 2 alltså kallas för reduktionsfasen, men det viktigaste jag vill att du ska lära dig är att det bildas G3P.
Vi skriver alltså att trefosfoglyceraten omvandlas till glyceraldehyd 3-fosfat, alltså GTP. ATP och NADPH som bildades i den ljusberoende reaktionen går åt. Och så skriver vi också att GTP kan användas för syntes av glukos. I fas 3 återbildas sedan det här 5-kolsockret ribulos 1,5-bisfosfat. Men hur ska vi få en molekyl med 5 kolatomer när vi utgår ifrån en med 3 kolatomer här i GTP? Jo, faktum är att det går åt 5 stycken GTP med sammanlagt 15 kolatomer för att bilda 3 stycken ribulos 1,5-bisfosfat. Och så går det åt ATP igen här uppe. I fas 3 alltså, där återbildas det ursprungliga 5-kolsockret. 5 molekyler GTP behövs för att bilda 3 molekyler 5-kolsocker och så går det också åt ATP. Naturligtvis finns det nu massor mer att lära sig om både den icke-ljusberoende reaktionen och den ljusberoende reaktionen i fotosyntesen. Men det får nu vänta tills du roar dig med högre studier i biokemi på universitetet.